Chefen, du är här nu. Bra, Boris. För in dem. Var är dina handskar? Va? Handskar? Du har inte glömt dem på brottsplatsen, väl? Nej, det har jag inte gjort. Var är de då? Ingenstans. Ta det lugnt, jag hade inga handskar. Vadå, så det är DNA överallt här istället då? Fan, det är jävligt. Jag var ju nästa på listan. Ja, ja. Skynda på lite. Fånga objektet. Check. Döda och göm objektet. Var? Jag vet inte. Men skulle jag hålla reda på det? Fan, du kan inte göra någonting. Ja, det blir kul att förklara för mamma. Så, hur gick det? Ja. Så vad gör vi då? Det frågar du mig. Ja. Det frågar du mig. Det är alltid jag som ska hålla reda på allting. Du kan inte göra någonting själv. Ja. Ja, jag får lösa det. Vakta henne nu. Siri, where can I hide a body? Ni sätter inte på några problem på vägen? Nej, ja, en liten dispyt hade vi nog faktiskt. Sorry, I didn't get that. Sluta pilla, vad fan gör du? Sluta, säg åt mig vad jag ska göra. Ja, men handskar är viktiga. Nej, ge mig mina handskar. Vad säger du nu då? Va? Ge mig dem. Ge mig inte så tuff länge. Ge mig mina handskar. Okej. Men du, titta, titta! Skjut henne. Nej, men du, skjut henne. Nej, skjut henne du, fan. Det är ett skott i huvudet, det är väl ingen konst. Gör det bara. Men jag vill inte. Jag vill inte, det är ingenting man kan resonera om så på det viset. Skjut henne! Men du gör det då, om det är så enkelt. Men, kom igen! Du som har pistolen, det är din pistol. Jaha, nu sköt hon sig själv. Ja, ja. Skulle hon verkligen se ut så där? Är det fel person? Ja, vi får... Vänta lite nu. Så tekniskt sett dödade ni inte fel person. Ni sköt fel person som sen dödade sig själv. Ja. Alla gör misstag i början. Lunch? Ja, gärna. Siri, I need to find something att äta. Something i restaurang. Gunilla, kom.